Inget ljud i rummet. Och varmt välkomna till kvällens Studio Bronx. Jag heter Joakim Nyström och sitter här ikväll med 23 Videos CTO Stefan Christiansen, min bisittare Ann-Marie Eklund Lvinder och inte minst Per Åström som kommer från TV4 och är CTO på digitala medier. Och ikväll så kommer Per dra lite kring utvecklandet av utvecklingen. Och en liten parentes bara innan vi sätter igång här, så kommer faktiskt Stefan hålla sig till engelska av den enkla anledningen, pratar vanligtvis dansk, av att Björn Falkvik, vår producent för aftonen, faktiskt inte förstår danska. Så, Per, med de klausulerna klara, var god, take it away. Tack så mycket. Då ska vi prata om utveckling och det som jag tror är en av de stora utmaningarna med utveckling framöver, det är att få upp farten lite grann. Bli snabbare på att utveckla och få fram nya funktioner. Vi vet att det är bråttom nu och det kommer gå ännu mycket snabbare framöver. Det första som är viktigt att göra tycker jag, det är att man ska bestämma vad man håller på med. Vad man ska göra för någonting. Oavsett om du är en ensam utvecklare, om du sitter i en grupp eller en avdelning eller ett helt företag. Du måste ha lite koll på vad du ska göra och någon måste bestämma vad som ska ske. Och när det är på plats, då kan man börja fundera på hur man ska göra saker och ting. Vad man ska arbeta med. Och såna här webbplattformar, de utvecklas ju hela tiden. De börjar oftast ganska enkla, basala, och sen bygger man på det lager på lager på lager med mer och mer funktioner. Och blir mer och mer komplext också. De här stora stegen, det är ju till exempel när man går från statisk HTML till att ha databas och kunna bygga riktiga funktioner. Men sen i det lilla så blir också mycket mer förbättringar hela tiden. Och den här utvecklingen, den påminner lite grann om utveckling liksom från apa till smart apa till människa, fast i mer teknisk bemärkelse. Och Charles Darwin har skrivit lite om det, och han skrev så här att it's not the strongest of the species that survives, nor the most intelligent that survives. It's the one that is the most adaptable to change. Och det gäller ju för webbutveckling också. Så om vi översätter det här till nutid och svenska, så blir det så här, det är inte bästa CMS:et som överlever eller det bästa språket. Det är plattformen som bäst anpassar sig som vinner. Och det handlar ju om att kunna ha en plattform som man kan jobba med framöver och liksom långt fram i tiden utan att dyka på några så här stora problem som man lätt får. Och så här ser en del plattformar ut. Så här har vår plattform sett ut till exempel, som dödsstjärnan i Star Wars. En väldigt komplex konstruktion där allting hänger ihop och fel kan uppstå här och så lagar man det och så uppstår ett nytt fel här någonstans. Och då kommer man aldrig få upp farten, då sitter man med alldeles för mycket förvaltning i knät. En lösning på det är att försöka bryta ut de här delarna som den här plattformen faktiskt har och de funktioner den innehåller. Det går ofta att göra lite teoretiskt där man kan dela upp när de funktioner man har i sin plattform till små delar. Till exempel snabbfrågor, man har kommentarsystem, man har delarfunktioner, man har text, man har taggfunktioner, sök och sådär. Och när man betraktar de här en i taget, då är det lite lättare att se vad man kan göra för att göra funktionen bättre och för att göra helheten bättre. Målet är ju på något vis att varje sån här liten sak ska kunna vara utbytbar utan att liksom påverka det som är runt omkring för att få en bättre helhet. Och om man vet ungefär vad man har så här, då kan man göra en diagnos. Då kan man börja fundera över vad är det som gör ont? Vad är det som skapar ångest i den här plattformen som gör att vi inte kan röra oss snabbare, som gör att vi har problem och som gör att det går lite långsamt att jobba? Eller att det kostar mycket kanske. Och så kan man börja i den änden. Om man inte vill göra det mer analytiskt och räkna på pengar eller vad det kostar eller så, utan bara börja vad det känns, vad är det vi borde göra någonting åt. Och alla de här funktionerna som finns, det finns det ofta leverantörer bakom nu i form av så här software as a service plattformar eller plattformstjänster som man kan köpa och prenumerera på eller låta någon annan leverera.
Det bästa med att när man hittar sådana lösningar, det är ju att man får en leverantör bakom varje sån här funktion. Om vi tar kommentarer till exempel, där vi och många andra har gått över till Discuss, men det finns ju flera varianter på det också. Det innebär ju att man kopplar loss hela kommentarsfunktionen från den sida eller den sajt där man själv, som man själv har och som man själv ansvarar för, och kopplar in en annan leverantör. Då kommer den andra leverantören se till att bara jobba med den här funktionen och göra den bättre och bättre hela tiden. Vi hade en lång lista på funktioner som vi hade fått på ett år med Discuss, som var från analytics-funktioner där vi kunde se hur länge olika personer var inne på sajten och vad de gjorde och hur aktiva de var. Också fick spelfunktioner och tävlingsfunktioner, så vi kunde sätta poäng på de som var inne på sajten och kommenterade. Att om du läser ett inlägg eller läser en kommentar, då får du en poäng. Om du likar den så får du 3 poäng, men om du skriver ett inlägg så får du 5 poäng. Och med den informationen så kunde vi bygga topplistor och vi kunde visa vilka användare som var aktiva och vi kunde liksom göra någonting med allt det här. Och med vår avdelning som är 4 utvecklare hade vi aldrig kunnat ta vårt kommentarsfält så långt, ens om det var det enda vi höll på med. Men det är inte det enda vi håller på med, utan vi har massvis av funktioner på våra sajter som vi jobbar med. Om det här är ena axeln här är funktioner och den andra axeln är arbetstid, så kan det se ut så här att man sprider ut de resurser man har och man jobbar ganska brett med dem. Många olika ställen som ska få lite kärlek och man åstadkommer inte särskilt mycket med dem. Framförallt så missar man det här med ständiga förbättringar, att det hela tiden händer någonting på sajten. Man har så fullt upp och jobbar med det här. Om man prioriterar om det här lite grann och hittar såna här leverantörer som kan bygga olika delar åt den, eller att man bygger på sånt som någon annan redan har gjort i form av ramverk eller färdiga system eller open source eller så, då kan man prioritera om sin tid. Så här. Det här är fortfarande 100%, det är bara omfördelat lite annorlunda. Och då ser man att då har man några riktiga staplar som man kan jobba med, där man riktigt kan lägga sin arbetstid och åstadkomma någonting. Och det är väl där någonstans det intressanta uppstår för de som har sajter eller tjänster eller produkter. Det är att vi måste särskilja oss, vi måste bli bäst på någonting. Alla de här staplarna som är till vänster, det är funktioner som vem som helst kommer kunna köpa med ett kreditkort över internet utan någon som helst fördröjning egentligen, och komma igång och jaga i kapp. Och 2 saker som jag tycker är jätteviktigt att jobba med då, det är dels det som är helt unikt för oss, men sen jobba på att kunna bli snabbare på att utveckla, få ut saker snabbare. Och då är frågan så här, hur fort kan man egentligen gå igenom sin utvecklingsloop? Om man säger att man har ett varv där man spesar en funktion som man vill bygga, man prioriterar den i förhållande till andra, man utvecklar och bygger den, man testar den, man kvalitetssäkrar den och kollar att den är okej. Man deployar ut den i sin produktionsmiljö och användarna kan börja använda den och man sen kan göra en utvärdering på det. Om vi säger att det är ett helt varv av utvecklingen, hur fort kan man jaga igenom det i sådana fall? Och den tiden vill man ha så kort som möjligt. Men kanske man går från en månad, för att det är så himla mäckigt att deploya någonting. Så man schemalägger det första onsdagen varje månad eller någonting, och då kör man ut någonting. Då kommer det ta oss 1 månad från det att vi bestämmer oss till att vi faktiskt har en ny funktion ute på sajten. Och den tiden måste ner. För då, i takt med att alla andra kommer kunna bygga sajter med färdiga funktioner, så måste vi bli mycket bättre på att ligga före och få ut saker fort. Vecka, det är också långt. Dag är också långt. Jag tror man skulle behöva komma ner i att få ut det här flera gånger per dag. Att hela tiden kunna få ut nya funktioner. Och då måste man få bort alla trösklar och allting som gör det knepigt med att utveckla och bygga. Få ut någonting. Och den här rutan till vänster här, den innehåller 3 stycken saker. Det ena, det är bara symboler, men det är texteditorn, det är versionshanteringssystemet och det är en produkt som i vårt fall heter Jenkins. Men det finns flera olika. Det är en så kallad Continuous Integration Server där man kan automatisera och testa och göra saker med den koden man har. Det funkar så här att en utvecklare sitter och skriver sin kod, han bygger sin funktion, han arbetar med den, han har den på sin dator, sen checkar han in den i versionshanteringssystemet. Och den här Jenkins-servern, den är
också incheckad på versionshanteringssystemet. Så den märker när det kommer in någon ny kod. Och då sätter den igång och gör en massa saker med automatik utan att någon behöver göra någonting. Och det kan vara till exempel att provkompilera koden. Han kan lägga ut koden på en testserver. Han kan köra igenom enhetstester och integrationstester och se att ingenting av den kod eller den funktion man har haft tidigare har försvunnit i den här nya uppdateringen. Och sen kan den också köra ut det i en stage-miljö eller en produktionsmiljö. Och det här går med automatik. Allting loggas, det finns statistik. Och om det är så att någonting misslyckas så kan man notifiera de som är berörda eller de som har gjort det, eller gärna den utvecklaren. Och det går att få ut namn och allting så man ser vem som har gjort någonting. Och då kan man ha den här uppe hela tiden. Så fort det kommer in något nytt, då triggar det en massa händelser som leder till att någonting går ut på sajten färdigt att användas. Och det sparar ju oerhört mycket tid och det höjer också kvaliteten på det man gör, därför att det är förutsägbart på ett helt annat sätt att det går att få ut någonting. Det är inga manuella handgrepp i att lägga ut någon ny kod. Nästa steg, och det som jag tycker är intressant nu, det är det här som är ute till höger. Själva miljöerna som man arbetar med. Alltså det som traditionellt sett har varit hårdvara när man går och köper en server. Det håller också på att försvinna nu. Och det är ingen idé att köpa hårdvara och servrar längre, utan nu kan man hyra det. Amazon är ju störst på det, men det finns många andra. Det finns Citycloud i Sverige till exempel som hyr ut. Och eftersom det är en tjänst på nätet och den har ett API, så går det att programmera mot det också. Ska se var någonstans. Jo, det går att programmera mot den miljön också. Och då kan man skripta igång. Man kan skriva ett program som drar igång en viss instans, en viss server. Den installerar allting man behöver. Den installerar koden och sätter den här miljön i drift. Och eftersom man kan programmera det, så kan man också versionshantera det. Och därmed så kan man också automatisera hela den delen som är produktionsmiljön. Och då kan det se ut så här till exempel. Det här är en kodsnutt som vi använder för att köra våra mobilsajter. Och de används, de ligger på Amazon, och det är helt automatiserat hur man sätter upp en sån miljö och installerar allting som behövs. Och då har vi helt plötsligt hela verksamheten portabel egentligen. Vi har en datakälla, en databas med bilder, och vi har massa kod incheckade i versionshantering, och det är allting som behövs för att sätta upp vår miljö. Och då vet vi vad som väntar också, vi vet hur det fungerar. Så när vi tisdags hade mycket trafik och behövde lite mer kapacitet, då är det en programmeraruppgift eller driftuppgift att bara dra igång den miljön, bygga upp kapaciteten. Då kan vi skriva gånger 10 eller vi kan skriva gånger 100, så vi kan skaffa hur mycket kapacitet som helst. Vi behöver inte äga någonting, och vi har allting versionshanterat och kvalitetssäkrat tillbaka. Och det är rätt fascinerande tycker jag. Konceptet kallas Infrastructure as Code. Det fungerar på många plattformar redan nu. Och jag tror att det är någonting som man måste börja jobba med och förstå och börja använda. För att bli så snabb som möjligt. Men det är inte slutord så här. Det är inte farten i sig som är det intressanta. Det är att bygga bra tjänster. Och jag tror att om man lyckas få upp farten och lyckas göra den här utvecklingshjulet kortare och kortare, då kan man bygga tjänster snabbare och snabbare bygga det som användarna vill ha eller förväntas av en. Och det är det som är hela grejen. Stort tack. En applåd är det. Ja, det tycker jag definitivt. Tack, tack. Jag hör till med hela vår publik här som applåderar. Otroligt spännande. Många, många frågor som dök upp här samtidigt. Jag är liksom dels väldigt imponerad över att man vågar sourca ut så mycket utav verksamheten. Men det som jag är lite nyfiken på, det är så här, vad finns för baksidor? Vad händer om en outsourcad funktionalitet börjar liksom, en tjänst börjar utveckla sig i en riktning som man inte vill egentligen? Då får man byta. Nej, men det är en marknad för det också. Ofta går man ju också från det här
den här tron att man tror att allting vi har, det har vi koll på, det funkar, vi vet precis, vi kan ändra det som vi vill och sådär, det, vi har kontroll. Men det, så är det ju inte. Man, bara för att man har någonting själv så har man inte koll på det och man är inte bäst på det. Mm. När vi flyttar kommentarsystem, då tittar vi på 3 olika alternativ. När vi tittar på dela funktioner tittar vi på 4 olika alternativ. Snabbfrågor, 2 alternativ. Integrationsserver, fler alternativ. Så där. Det finns alternativ. Sen är det jobbigt att byta. Men det är med allting. Det gör lite ont. Men jag har en fråga där. Och som jag, alltså det här värmer ett gammalt säkerhetshjärta. Just att man jobbar lite med PDCA-hjulet. Ständiga förbättringar. Mm. Demings hjul är ju väldigt industriellt. Det kom ju på 50-talet. Mm. Just det här med att man jobbar hela tiden med ständiga förbättringar. Man mäter, värderar, gör nytt, gör om och så. Mm. Och modularitet är ju fantastiskt, för just som du säger, det är mycket lättare att ta ut en liten bit och byta den än att försöka göra om allting. Mm. Jag saknar en liten ruta där, och det är min lilla säkerhetsruta, hur man tänker där. Framförallt när man pratar, som du säger, molnet, tillgänglighet, vilka krav ställer man? Det är ju för att vi inte tänker på det. Okej. Okay. Det är väl lätt. Nej, men det finns med, och det är någonting som vi ofta tänker på och mycket tänker på. Både utifrån hur det faktiskt fungerar i form av teknik och stabilitet och att det är tillgängligt för användarna. Mm. Jag menar, en nyhetssajt är ju så här hit fram är det hemligt det man gör. Alltså det får inte läcka, du ska vara först med nyhet, du ska vara liksom kvick. Och sen där har du nyheten, då har det gått ut sändning. Mm. Så det är väldigt snabba kast, det går ju inte någon tid emellan där. Så det, ja. Men det är också en fördel med att man ser det här som olika funktioner, olika delar. Att vi lägger inte ut allting hur som helst. Nej. Utan det är de delar som vi känner oss trygga med. Det vi tror blir bättre av att lägga ut. Och det andra plockar vi närmare oss själva liksom, och kan lägga mer tid på så det. Så skopen egentligen. Håller ni liksom... Ja, precis. Mm. And isn't there something to how you outsource security? I think you have on your list, you have the payment gateway. Obviously, if you're going to handle payments yourselves, you're going to be CCI approved, you're going to have a lot of different problems in terms of how you actually handle security based on that. And obviously, payment gateways is something we've always been outsourcing because we never really wanted to do it. And I think this is the next kind of logical step in terms of, yeah, okay, so how do we handle user credentials for our login platform? Mm. How do we handle everything in terms of sharing? What do we actually want to own and what do we actually need to focus about security on? Because I think you're absolutely right that security is an internalized part of how you think about everything. Mm. But you only need to worry about the bits and pieces that are moving, and then you trust external parties. Or am I right? Eller ställer krav. Avtal. Ja, alltså man måste ju avtala risk. Vi avtalar med de viktiga, och vissa saker kan vi prova eller ha en annan relation till, beroende på vilken typ av innehåll det de har och hur pass viktigt och kritiskt det är för oss. Mm. Som stor beställare så har man förmodligen större möjligheter att kunna styra lite också, ge förslag vart man vill gå egentligen med service. Ja, eller? Sen är vi små, och det är det som är fascinerande. Vi är stora i Sverige, men om man tar vissa tjänster vi använder så är vi ju inte ens en blipp på radarn. Mm. Det är svårt att ringa och säga, vi är TV4, vi är från Sverige. Ja, kul för er. Och det är så är det nog för alla, men jag tror att många behov är inte särskilt unika. Alltså det finns en marknad för så här generella produkter som man har vant sig vid, ska finnas på alla sajter, ser ungefär likadant ut, men liksom olika dialekter eller olika varianter av. Och där har ju ni lättare kanske en offentlig verksamhet som måste följa lagen om. Ja visst, vi har en jättebra situation på det sättet. Mm. Är det alldeles som det här med kommentarsfälten som du sa, poängsättning och hur graden av anonymitet där, är folk... Nej, det kan man välja. Vi har loggat in för Facebook och Google och Twitter eller vad det är, 3-4 olika inloggningssystem eller skapa en egen användare. Det kan man också göra. Vissa man måste inte använda Facebook Connect. Men då blir man diskussionsanvändare, va? Eller? Ja, precis. Men det är också en intressant del, för att det har jag också tänkt på. När man har så pass stor sajt som till exempel TV4, och sen så kommer ett annat varumärke som faktiskt är diskussat, så här ska du bli en annan också, typ av användare. Det är också någonting vi har valt i och för sig. Det är fullt möjligt att skapa en egen användare eller ha en egen användardatabas eller så. Okay. Och sätta upp och integrera. Så det, aha, det kan vi göra helt sömlöst. Mot den istället. Det är med att vi inte har prioriterat att göra det den vägen, och vi har inget bra sätt att hantera det i nuläget. Så det får man se. Mm. Man gör åt. I think I would like to take a step back and kind of, so this is a switch in paradigms, and you set it up as kind of a switch in terms of how we develop developers or how we handle everything that
we do as kind of coders or managers of code. And I think the old paradigm would be consolidated systems. We own everything. We have control because at least we have the code. Mm. We have the service. We own the hardware. We sign the contracts. But you don't really mention how the switch has come about. Was it on purpose? Did you come in and say, this is how I want to run a company? Nej, or how's the switch about? Because I think it must be like switching to test-driven development, switching to continuous deployments. How is there's a lot of work that actually is about the glue and not about the systems. Mm. Jag tror det fanns ett väldigt, väldigt stort behov av att ta plattformarna vidare. Bland de som jobbade på avdelningen och bland de som använde systemen. Sådär, nästa steg, hur tar vi det här vidare? Och, från början var det en väldigt stor organisation med 10 sajter och många beställare och sådär, och väldigt mycket önskemål. Det går inte att växa ur det. Det går inte att tänka att nu ska vi jobba smartare eller jobba fortare eller jobba längre eller jobba mer eller någonting och lösa sådana problem. Utan det är i allting man använder och alltså från hur man styr utvecklingen, plattformen, vilka verktyg man använder. Många sådana bitar. Måste ändå också kunna vara ganska bra att kunna argumentera just som du säger, att man vi väljer bort de här delarna och vi fortfarande får utveckling. Mm. Alltså att man liksom kan se en tydlig vinst med det. Mm. Jag är nyfiken, vilka delar valde ni? Du kanske nämnde det, men kommentarer vet vi om, discuss. Söket, har det gått ut också? Nej, det kör vi open source, Solar. Okay. Det kör vi själva. Delarfunktion har vi lagt ut. Snabbfrågor har vi lagt ut. Sen kör vi hela TV4 Play på Heroku som är en molntjänst. Vi har delar på Amazon. Det är de här tre olika skikten på något vis. Man har infrastruktur som en service. Det är rätt mäckigt. Det är hårdvara, det är operativsystem. Man måste kunna mycket. Plattform som en service som är en slags förädlad hårdvara där du kan checka in din kod och den körs i en speciell miljö eller så. Och det är på Heroku, va? Ja, just det. Och den är väldigt flexibel. Mm. Om jag får gå tillbaka till den här en säkerhets... När du pratar infrastruktur nu, så tänker jag också det här med SSL. Mm. Alltså certifikat, skydd av användare som loggar in eller information att man ska vara säker på att det man pratar är. Har ni stöd för det också? Mm. Det tänker ni, ja. Och sen har vi har SSL. Och det sen har vi en viktig grej ur säkerhetssynpunkt. Det är att all vår användardata, artiklar, innehåll, bilder... Det ligger hos oss. Mm. Vi har inte lagt ut någonting. Det ligger ingenting utomlands i någon tjänst eller något sånt här. Utan innehållet har vi hos oss. Så har vi API-er istället som vi använder. Spännande. Mm. Jag måste bara skjuta in här lite också. Att Stefan faktiskt är hardcore-utvecklare och gör det helt rätt. Han sitter och antecknar i IMAX. Och vad skulle man annars göra? Här sitter jag som en... IMAX? Ja, precis. Ja, men det tycker sticky vi notes. Funkar det? Riktiga programledare kör Vim eller I tried to the latest version of Emacs this week and I'm back on whatever I started using in 2001, so I'm not necessarily on the edge of things in that regard. Men sen har vi ju sånt bolag som ditt 23 video. Ni är ju en av de här funktionerna. Ni löser ju det här problemet för många. Mm. Yeah, I think that's the interesting obviously the cynical part of what I was like. I saw you do a similar presentation in November at Internet Dagarna. Mm. And I kind of stuck it in my mind in terms of it's a sales argument, because obviously I'm building a piece and we know whatever we do is only a tenth or a fifth of whatever people are actually going to do. They're going to do their CMS system, they're going to have a blog platform, an intranet system, do single sign-on and search, whatever. And we hope to be the video platform that actually fits into this kind of patchwork CMS. Mm. And my main kind of argument, at least for what we do, has been the whole idea that we might be able to build this, that people might be able to build a video platform, you certainly have. They might be able to do a common platform, a social or a sharing platform. But the whole idea of tagging yourself onto a roadmap is basically, obviously, we're focused on doing video and Discuss is focused on doing comments. And I think that's the kind of the main bit, not necessarily relying on your own coders or your own developers or your own imagination to basically build the all the ideas. Björn, if you can switch to mine. Yeah, perfect. So this is your slide from Internet Dagarna. I've basically just pulled it off the internet. Det är skit. Because I was missing this slide. Because I think this is exactly the point. I mean, we can
I have a lot of questions about how you manage as a business to manage the ideas of control and that kind of stuff. Mm. But to a certain extent, this is kind of the argument to my mind. This is what stuck with me of the whole paradigm shift. Mm. It's basically saying, okay, so we launched, we haven't really looked at what we haven't had a roadmap, we haven't done development for Common since we launched and discussed, but we got a pretty good list of new stuff. There's a new Facebook API, they're going to handle that. There's a new point system, they're going to handle that. Just do that. So it makes me proud of what I do, but also I think it's hopefully kind of that kind of patchwork CMS that we are moving towards. Mm. But I would like to ask the question about control, because you said it's kind of a paradox in the sense of you're basically outsourcing stuff to get more control of what you do. Mm. Så kan man nog se det. Vi har mycket bättre kontroll nu på kommentarer till exempel än vad vi hade tidigare. Och det är ganska naturligt om man tänker efter, men man sitter fast, tror jag, i någon slags gammal vision om att jag gör det själv så vet jag att det blir ordentligt gjort. Själv är bäst och så har vi kontroll. Liksom. Precis. Glöm det. Sitter det 30 personer i ett kontor som liksom jobbar med en enda sak fokuserat, det är klart de åstadkommer mycket då. Mm. Does it require a change in terms of not necessarily who you hire, but who your colleagues are and how you work? We've talked about test-driven development, mm. but does it require a different kind of skill set to actually work in this kind of paradigm or whatever you want to call it? Ja, det tror jag. Och jag har jättetur, för det är jättebra medarbetare och alla driver på åt samma håll. Så vi har inte haft några sådana disputer eller utfall kring vägvalet. Men det är definitivt ett annat sätt att jobba, det tror jag. Because I think it really is a shift of trying to not necessarily know exactly how am I going to build a common service, knowing mm. exactly how I'm going to structure the database in order to do is how I'm going to do the indexing and, mm. and what the form fields are going to be and how I'm going to roll it out and how I'm going to scale that across different mm. services and that kind of stuff. So but actually knowing more how you integrate stuff. Mm. It's, I think it's an interesting challenge at least. Sen kan det bli otroligt om man bygger en av de här tjänsterna, en av de här funktionerna, hur otroligt mycket man kan gräva ner sig då. För då, det finns ju fortfarande så här, om man tänker så här bildomskalning eller bildhantering eller något. Det är klart någon kommer om några år vara bäst i världen på den funktionen. Liksom, manipulera bilder, gör Photoshop bak med API mm. på något vis, publicera alla kanaler, mm. återanvänd, sätt vattenstämpel, liksom vad det nu är. Ja, det är öppet. Men när ni är precis det är göra sånt. Allt som ja. Behövs återanvänds borde bli en service förr ja. Eller senare. Det precis. Logiskt och utveckling. Kommer bli det. Mm. Ja. Och då tror inte jag man kan tänka att nu ska vi bygga vårt kommentarsystem. För det håller inte. Bara för att. Liksom. Ja, för att ta kontroll och för att vi är bäst. Mm. Ja, men det är intressant. Så mycket av det ni gör är också öppen kod som ni använder idag. Mm. Och det ni gör själva, lägger ni ut det också? Delar med jag har gjort er. Mig lite. Mm. Och vi har ju fått en vi har fått tillbaks. Mm. Jag tror vi är en av de första i Sverige som är liksom i traditionell stor medieaktör så där, som lägger ut någonting, mm. någon fiskar upp det och det var faktiskt en säkerhetsändring. Ja, du ser. Ja. But you actually och vi tar med det och vi fick in det i pluginen. Det var bara ett plugin vi hade gjort. But you are doing a image scaling service, right? Ja, det gör vi. Men det so you basically build a service you knew that you needed to basically do some photo scaling as a part of your own platform. Det var egentligen så att vi hittade en tjänst som gjorde det och vi använde den tjänsten, men sen så stängde de. Så de gav oss en eller två månader på oss och flyttade därifrån. Och så släppte de ut sitt projekt och sin plattform open source och så meckade vi lite med den och la till lite ändringar som vi behövde och satte upp den själv, så nu använder vi den. Men den koden finns tillgänglig och det är ju den typen av tjänst som någon har. Mm. Vad heter den? Sett behovet av. Vi kan länka till den. Sen. Ja, vi får länka till den sen. Ja, precis. Jag namnet. Jag har en liten fråga. Om man ska liksom hårdra det, vilket jag gillar, för då blir det intressant att diskutera. Skulle man liksom, om man skulle köra så långt som möjligt, outsourca allt, mm. skulle det vara en bra idé om man liksom hade budget för det? Så här, är det eller vilka grejer bör man inte släppa? Liksom? Nej, innehåll kan vara en sån sak. Ja. Datat för att kunna vara fri och byta åt olika håll. Men jag tror att det finns inte mycket man skulle köpa eller börja bygga själv. Det är det här unika på något vis. Det här som ingen annan klistret har riktigt. Själva bara. Idén. Liksom. Ja. Grejen som man ska göra. Lägg tid på det, men det andra som finns tillgängligt, det ska man nog leta efter i okay. första hand. Och själva kompositionen som ni håller ihop allting nu, är det ni använder någon plattform eller eget utvecklat? Vi har, det är ju Rails-projekt som vi har. Okay.
Men det kan man nog välja det som känns bra eller utefter behov. Mm. Det kan vara ett CMS, det kan vara någonting som man kan liksom ha som grundfunktion där mycket av kanske grundidén eller konceptet finns inbyggt. Spännande. Ja. Har vi fler frågor? Jag har ett miljoner, men ingen. Men vet du vad? Medan vi håller på och smälter lite och tänker lite, så tänkte jag faktiskt att vi kan ta och hälsa på borta på Tekniska museet där TDH träffar Nils och kollar på prylar. Över till TDH. Hej och välkomna till Nils Prylar. Ja, det är vi som är i Stockholm med klassiska hits från 60, 70 och 80-talet. God eftermiddag. Tre låtar. Ja, jag är på Tekniska museet och väntar på... Nämen, där är Nils. Så, bra. Hej Nils. Hej, nu är det fredag igen och vi ska ner i magasinet. Då kör vi. Ja, det här du är. Du har fått fel. Det är hit. Idag ska jag visa optisk telegraf. Alltså på mitten av 1800-talet så använde man elektricitet för första gången i mänsklighetens tjänst, kan man säga. För att då drog man koppartrådar ifrån London till Amerika, från London till Hongkong över hela ryska kontinenten. Och sen kunde man alltså sitta och slå av och på strömmen i London, och på tusendels sekund så kunde man alltså avläsa ett meddelande på andra sidan jordklotet. Det är helt fantastiskt då. Så att det här gjorde att man kunde liksom köpa och sälja grejer och sånt där. Men det som är fascinerande, tycker jag, med elektriska telegrafen, alltså dels ska jag säga hur den fungerar. Det här är ju liksom pappersremsan som går fram, som man trär in. Man vrider upp den här så att den här liksom snurrar. Och så är det en skrivare som är känslig för elektromagnetiska påverkningar från London till Hongkong då, så att den sätter av spåren då, korta streck, punkter och streck. Vanligaste bokstaven, enklaste tecknet, E i engelska alfabetet. Så A är kort och lång, och så hade man ett sånt system. Men när det dök upp virtuella operatörer som kunde sända telegram billigare än den som ägde hela nätverket. Och de gjorde så här, de tog reda på, vad står det i telegrammen? Ja, det handlar om att köpa och sälja te. Alla ser nästan likadana ut. Vi skulle kunna skicka ett telegram och sen skickar vi ett annat. Alltså man gör ett standardtelegram och sen skickar man bara variationer på standardtelegrammet, så att alla prisvariationer kommer liksom. Och sen kan man ta emot det där i Hongkong och sortera upp dem, dela ut telegrammen, och man har egentligen inte belastat linjerna och gjort allt billigare än själva stora nordiska telegrafsällskapet som ägde linjerna. Jag är lite imponerad av det. Det är alltså som idag, du vet, när man ska filma någon, rör sig inte ansiktet, då skickar jag samma bild. Men så fort du blinkar med ögonen så blir det en ny bild. På samma sätt tänkte de då. Vi tar reda på hur folk använder det. Hur vanligt var det med telegrafen runt om i världen? Alltså det här fanns ju, spriddes som en löpeld. Alltså man hade Stockholm, Uppsala, Göteborg, Malmö, Köpenhamn byggdes ut på ett år. Så att snabbt gick det, även om Sverige låg väldigt långt efter. Så att det här blev... alla stater liksom skaffar sig såna här fattiga små samhällen, löste det lokalt, annars var det staterna som gick in och sånt där. Så att det är spännande. Men vad som är ännu mer spännande är att när telefonen kommer sen, då fick var och en ta hand om nätverket själv. Och nätverket och dess användning blev en egen underhållning. Det blev liksom roligt att telefonera bara för att man var en del i nätverket, genererade en underhållning i sig. Det är lite det som internet har fångat upp. Fascinerande. Underbart. Tack så mycket, Nils. Och vi är tillbaka. Det var ju otroligt kul att se. Man börjar automatiskt nästan dra allting till internet så fort det börjar handla om liksom nätverk. Jag tror och kommunikation. Visst är det häftigt? Ja, jag tycker. Ja, det kanske inte är en slump. Det är väl dess renaste form. Och nu är så här, nu kommer det dagens boktips. Ja. Det här fick mig att tänka på en bok som jag läste för länge sedan. Jag läste den många gånger, åtminstone två.
Och det är en journalist från Storbritannien som heter Tom Standage som har skrivit en bok som heter The Victorian Internet och som beskriver hur telegrafen har vuxit fram och alla eskapader man hade när man drog Atlantkabeln första gången och hur man använde det och hur folk var förundrade över detta underverk som skedde och hur man tack vare trafikstockningar i Paris började bygga LAN i form av rörpost. Som, alltså, så det går att dra otroligt mycket paralleller till det som har hänt med internet och utbyggnad. Så den kan jag rekommendera för läsning. Den förtjänar sin tid verkligen. Cool. Ja, men då har vi äntligen fått in ett nytt inslag. Kanske. Ja, du har berättat att du värnar om böcker också, så du kanske kan skänka bort sen om du har några över. Nej. Jag kan låna ut. Jag kan låna ut. Men jag skänker inte böcker. Jag har massor. Ja, är spännande. Har vi några fler tankar som har dykt upp nu under inslaget här? Eller? Nej. Jag tycker det är fascinerande med just att man har sånt fokus på att använda digitala media för nyhetsförmedling och för att vara snabbfotad och hitta interaktiva sätt att umgås med sina läsare eller åhörare eller vad man nu ska kalla det för i digitala media. Betraktare! Men är det någon som har koll på det här med telegraferna? Alltså, för jag tänker, så här, var det ungefär som att det var bara peer-to-peer liksom, så att du bara kunde skicka åt ett håll? Eller hade de små hubbar? Liksom, där någon de hade små hubbar. Som också hade tystnadsplikt? Precis. Aha, det var så det funkar. Där det liksom avtolkades och omtolkades och skickades vidare. Lite som relayer. Coolt. Ja, väldigt. Och sen så var det så att man kom underfund med till exempel att man kunde börja fuska med sån här hästspel, spel om pengar. För telegrafen var ju så otroligt mycket snabbare än allting annat. Så när de spelade om hästar på någon bana och så skickade de med telegrafen resultatet och så spelade de fortfarande om sina bookmakers, vann alldeles för mycket pengar och sen var det stopp för det. Så, ja. But I think that really is a really good point in terms of how you bootstrap based on the technology that will happen. That actually comes back to what Per's been talking about. I think there's a really big point to we have a set infrastructure on a given like time frame. We know exactly what we have, and obviously the time frame for infrastructure changes. Cloud is the newest thing. Obviously, I mean that changes faster and faster. But I think in just this, like this really great example of how you actually build something for one purpose, and then engineers come up on top of it, and basically software engineers saying, okay, which kind of features can I build on top of this copper instead of which exactly. Forms of features can I build on EC2 or on Heroku or stuff like that. I think that's a really good analogy, not only to how you treat bandwidth, but also how you treat usage in terms of which infrastructure becomes available. And I think that's actually everything you've been talking about. The reason why we haven't been doing this for the past 15 years is that infrastructure really hasn't been commoditized to in a fashion where we can actually utilize bits and pieces, modules to actually build the stuff that we really want to build in order to extend the features to users. Och ja, just det. Jag tror att vi är väl lite på väg att runda av nu, men innan vi gör det så har vi fått lite förfrågningar från Twitter, just Ann-Maries tröja. Den måste vi faktiskt ta och lyfta. Är det någon... Min t-shirt. Jag reser upp lite. Det här är Cyber Rights Now. Det är en liten lek med en logga som var populär i mitten av 90-talet från EFF, som en kamrat med mig har gjort. Det är en väldigt exklusiv utgåva. Jaha. Är det något speciellt tillfälle nu? Eller nej. De gjorde nog bara mest för att de tyckte det var kul. Jag tycker den är snygg, så jag köpte den. Och det ska ni veta om just internet. Att internet är nog den bransch som har drivit t-shirtmarknaden hårdast. För det finns inte en internetkonferens där man inte har en t-shirt. Och ju roligare tryck desto bättre. Och så det finns mycket kul att hämta där. Spännande. Ja, då får vi faktiskt ta och tacka för oss den här veckan och vi hoppas att vi ser er nästa vecka på samma tid. Och vi tackar Stefan Kristiansen jättemycket för att han kom hit tillsammans med Per Åström och Ann-Marie. Vi tack ses här. Mycket. Men inte nästa vecka. Inte nästa vecka. Tyvärr, men veckan efter jag tillbaka. Då har vi kanske ett bonuskort här vid bordet. Jättestort. Ja, vad händer nästa vecka? Jörgen kommer. Det är min kollega. Jörgen Eriksson, min kollega från .se. Han jobbar mycket med IP och alltså internetprotokollet IP och IP-mätningar. Och han kan berätta lite om nätneutralitet och vad det är enligt vårt sätt att se. Gud vad kul. Exakt. And why Google is proposing new standards. Åh gud, det är så mycket spännande. Så om ni är lika exalterade som jag så dyker ni upp här såklart nästa vecka. Jättestort tack och vi hoppas ses här i Studio Bronx nästa vecka. Tack! Hej.